Och cerrar. Var landar vi då? Jävla hamster liksom som sitter och killar. Vilken del av, vilken del? Vänster höger? Jag landar där. Jag landar vänster. Det är så big. Tack, Emma. Okej, vad cool att se på. Är det någon här eller? Ja, det var det. Yes, vad tur att jag fick den här killen. Jävligt förbannad det vart. Det är min kebabrulle. Det har inte varit en rolig historia för dig kanske. Helvete har jag varit. Kom igen till er. Vill du inte bli till Laura? Nej, så fick jag inte. Jag slådde han 49-49. Han hade 2 HP och kör över han. Nej, jag vet. Det är en kille där inne. Ta en kort. Nej. Såg ni kort? Jag pickar här. Andra grabben jag pickar här. Kolla nu när jag kåsar. Kolla nu när jag kåsar. Järna! Där var den bort. Kolla, kolla, det är du. Kom, vad är det ni får hitta? Kom ner i bilen. Men Ludde, du är ju fegdrag. Vadå fegdrag? Jag är inte drag. En bort. Ner i 30 år. Det är min blåa attack där borta som ligger där. Oh. Men sluta på riktigt, alltså, det är så jävla jag kommer mörda dig. Jag lider, alltså. Det är på riktigt. Du biter nu, vad bra det. Kör med dig, eller? Ja. Du kan inte ta med dig, eller? Kan du. Lägg en till blå tag. Spara på den. Ja, det är
Jag måste tanka min bil. Jag behöver en blå år. Jag behöver blå år, eller? Ja, jag behöver det. Ja, det kostar ju tyvärr då en blå tack. Skoja, du kan få den. Jag har den mitt inne. Det ligger en riff i stället. Kom där du. Va? Var ligger en blå örn? Ja, den är mitt inne, sorry. Vart är ni? Vi fight, ni ska vara här nu. Man skyller själv. Kom, vi tar fisken du och jag till. Va, det är onödigt att ta den. Nej, vi skiter i det lite. Fara på den. Det är verkligen fight hos dig. Nej, det är inte. Jag ska ha det. Det där är inte ens flygplan. Eller det flög ner en bil där. Ja, det är människor här nere. Då är någon. En kille ligger där. En kille ligger där. Jag skar. Jag skar och min... Ser du? Kolla här. Det var inte. Ja, ah, han var bakom mig. Du kunde boosta då, boosta då. Kom igen, sa. En är död. Båda är döda. Är döda. Jag dödade. Kom, kan du komma resten? Ja, efter jag har boostat den. Jag kräver att du ska luta allt. Det är inte sånt. Ja, det är inte. Den där lilla handstaden. Hör du den där lilla skiten? Ja. Jag tror jag kan petta den. Jävla lång tid. Kolla, jag kan petta den. Ah, han är så kul. Killen ska vara kvar här. Joel, kom. Det ligger flippan. Kom Joel. Varför då? Nu han är här. Han med han grejer med basoken här. Nej, vi dödade han. Du får rocketen om jag får lila attacken, för den var min. Okej, då droppa. Ja, jag fick det bra. Vem har rocket launcher? Nej, jag. Alltså, kom, droppa skotten. Bra. Tror du skott? Nej. Jag tar flik. Oh, det är kanske mer värdigt att slippa ner egentligen. Är det någon som behöver lila AK? Vi har liksom skar och lila AK. Jag kan hjälpa dig. Jag tar gärna skar. Den är bra. Vad ska det tänkte du? Jag tyckte jag såg någon av det. Jag går upp till flygplanen här för de lär mig bättre. Nu ser jag. Kolla på uppsätt. Du är värdelös. 49. Kolla, du kan köra där. Skit i det. Vi ska bort till Joel. Jag älskar dem inte att ha propellerna på den här jävla flygplanet. Bra.
måste göra en runder room för att kunna hämta dig. Jag vet inte om det är någonting för dig. Fyra. Landa på banan här. Nej, skärp dig. Jag drar iväg. Killa här. Det är fel, så det är skadad. Skadad med ett hår förresten. Jag går för droppen. Kom nu där. Jag är inte taken. Nej fan, någon annan farlig den där sniper jag vill inte ha. Jag tar den. Jag kan hålla mig. Det var ju nödvändigt i år. Var du inte? Någon vet. Kommer till dig en. Jag kan hålla en till sak. Ett skott, någon får droppa till sin egen skott. Jag droppar ändå. Kom nu Lille, lite igen. Kommer till dig en sekund, springer en sekund. Vad kan du stoppa av? Där är folk. Okej. Vart är folk? De springer här, ni får komma ner. Vart är du? De springer här med mig. Nej. De sprang här nyss. Jag tror att de är inne i huset. Vad är granaten? Där är de, där är de. Nej. Nej, jag var avsnöre, men han gick ner. Han träffade. Nej, jävlar, de träffade mig. En 105. Kolla. Oj, oj. Vi bygger istället för att hålla på bak med tröv. Vi fighter bakom oss. Okej, fan. Ah, det kommer folk sidan också. Ja, jag märker det. Jag måste inte skjuta. Vi pushar. Och jalla, det är fullt med folk här. Där borta är en knockad. Två knockade. Tre döda. Bra grabbar. Gå fort på ditten. Ligger bättre shotgun där.
någon som har extra biggie? Nej, jag har ingen extra biggie. Okej, vart är alla? Är det Rocket kanske, Joel? Nej, men jag har ingen Rocket. Det är Joel som har det. Det är Ludde som har det. Ja. Där borta var det faktiskt. Ska vi chilla här och bygga bas? Jag har dock aslite med. Jag bygger en lite metallbas. Du får bygga åt mig med, för jag har ingen mät alls. Jag jobbar så här, men... Jag måste kunna ta mig upp. Där borta ligger massa loot. Jag kan gärna upp det då. Jag bara hundra stäckna. Bra, bra, vi pushar dem, vi pushar dem. Nej, det är tre skubbar. Åh. De behöver inte finnas i. Bara pressa på. Bra det. Träffar du någon? Jag skulle precis knocka honom, han har precis byggt allt på sköt. Du sköter perfekt, jag skulle precis. Vad är Ludde? Han pratar inget. Ludde måste börja prata. Min mic var... Hallå? Hallå? Min mic var mutad. Min mic var mutad. 105 där uppe. Bra, Joel. Vi ska göra jättelite match. Spara. Vi får bygga åt. Han är 5 där nere. Oh, han är vit. Han är jättevit där nere. Jag hugger som den där. Jag är glad att jobba sköna. Nu måste vi inte cirka. Jag har en minis i dig, Ludde. Ja. Har någon lite mads till mig eller? Nej. Jag har några mads. Fugga. Han har med... Har jag 3 stycken? Nej. Vill du ha ett? Jag får lite mer. Jag vill snacka också. Jag tror uppe. Nej, bina. Här finns det så här slurpees man kan kasta. Ja, gärna. Alla kommer hit. Fort. Klappa. Ska vi dra till uppe? Jag måste bara klappa. Men det blev taget. Där är folk. Det är de där inne. Jag taggar en bit. Bra, jag taggar en 60. Pusha, jag taggar en bit 26. Jag har en kille där uppe. Jag taggar 80. Bra. Cirkeln börjar bli jävligt liten nu. Sen är 5 pandar. Vad jag sa idag. Oh. 41, det är jättelångt. Vi måste pusha den snart. En dog i stormen. Ja, det är sjukvärt kvar. Ja, bomba bara då. Ja, träff mig. Jag har inga barn. Vi håller lite avstånd nu. Jag sköt ner. Det är huggit dig ner. Vad gör du? Dra vårt skydd. Dödar han. De är vid mig. Kommer. Jag kommer det. Jag är död.
helvete död. Lade du den? Nej, du. Jag är i sin helvete. Jag har min sen. Jag tar med. Det är inte ens, ska bara komma här. Precis så. Spänger ner det jävla huset. Är det vit, är det vit? En knockad, en knockad. Han är vit, han är vit där, skjut. Han gör inga skott. Ja. 16 knockad. Han är blå, där kommer en boll. Efter det kommer en massa folk. Han är jättevit, han är jättelåg. De är jätte, ena är jättelåg. En annan knockad. Han är jättelåg, bra. Han är skitlåg. Jag har minis här till den som behöver. Jag tar medkit. Ni tar minis istället. Jag är jävlar. Vad är det? Tredje vinsten idag. Ja. Hur många kills fick ni då? Jag fick inte många, jag fick 10. Du fick avgång. Vad fick ni då? Jag fick 3. Sen måste du returna till lobbyn bara liksom. Jag fick 8 assister. Ja. Ja, hoppas ni gillar videon. Hejdå.